Ja, dags för matchstart. Rambergshallen, Haga Haninge mot Viby Basket. Uppkastet går till Viby. Poäng Haga. Foul på Haga. Thank you.
va? Foul på Haga. Poäng, Haga. Haga. Försvarar utav Maja. Vad kan det vara?
Häng Viby! Allt på Viby, straffkast. Första missar. Haga. Block där utav Tova. Oh,
Fall på Viby. Poäng för Haga. Första perioden slut. 12-10 till Haga. Började bra, men slutet av perioden så var Haga lite starkare. Fall på Haga. Mivis boll. Straffkast.
första sitter. Andra sitter. Boxa ut. Säker tjejerna glömt vad man gör. Paul på Elin. Sitter. Andra sitter. Igen på Viby. Första. Elvira. Varför
Fall på Haga. Första sätet. Andra sätet. Fall på Haga, få straffkast. Minst första. Där sitter. Haga. Nästa sitter. På Viby. På straffkast. Byte. Första. Sitter.
poäng Haga. Time out, baby. Thank you.
steg var det ju innan. Det är poäng, Haga. Det var andra perioden slut. 27-21. Här på åskådarsidan så har vi våra tappra Viby-supportrar. De är strängt upptagna med att titta sina telefoner just nu, som ni ser. Thank you.
Yes, då var det dags för quarter 3. Det är Hagas boll som börjar anfalla. Thank you.
blomblock. Första sätter. Andra sätter. Jag sitter. Första sitter.
Häckens första. Där sitter. Kom igen, Sara!
på 13. Straffkast. Det är första. Tredje kvarten slut. Haga Haninge ligger 42-37, men det är jämnt. Haga. Kom tillbaka då! Kom tillbaka nu! Ställ upp!
Foul på Viby, straffkast. Steg. Ja.
Fyra sekunder! Yes! Torsk mot Haga, men det var en jämn match. Det var på slutet de satte 2-3 som var lite avgörande. Gratulerar Haga Haninge till en härlig vinst. Nästa helg är det SM nere i Kina.